Idag är vi i Alingsås hos Allbike och här står jag med Emil Lindgren. Yes, välkomna hit. Tack. Behöver ingen närmare presentation. Och i den första filmen vi ska spela in här så ska vi faktiskt prata om punktering som kanske är nästan det vanligaste man kan råka ut för på sin cykel. Och vi ska väl prata lite kring de olika sätten att laga en punktering på och också lite tips på hur man tar sig ur en punktering på smidigast och enklast sätt. Problem nummer ett som brukar uppstå, det är egentligen hur tar man av bakhjulet? För det är en ganska vanlig fråga. Hur gör jag enklast? Då gör man helt enkelt så här. Nu har ju då vi Lindas cykel här som liten exempel. Och som det råkar vara just nu så har Linda faktiskt, är hon på en växel som är ganska högt upp. Och det är så det brukar se ut för de flesta, att man hamnar kanske inte på den mest optimala växeln för att få av hjulet. Och den rätta växeln för att få av hjulet i de flesta fall ska jag säga, framförallt när det gäller en Shimano-växel, är att lägga på minsta drevet tillbaka där. Eller på minsta i kassetten. Så då får man helt enkelt växla ner så vi kommer ner dit. Hela vägen ner. Och när vi väl är där så är det mycket lättare att få av och på hjulet. Och sen har vi en liten spärr på Shimano-växlar här så att man trycker ner den där. Då blir den här lite mer frigjord här så att det går att få av hjulet lättare. Sen är det då på moderna cyklar ska jag säga nu har det hänt en del och då finns det ingen snabbkoppling. Man ser på den här sidan är det bara ett fäste för ett verktyg. Det är liksom inte det här bredet som det finns. Så då är det ganska smidigt om man har med sig någon slags verktyg. Till exempel en sån här. Och i det här fallet så är det sexans insektsnyckel för att få loss det här. Och då får man gänga ur. Och är det, finns det ett vred så gängar vi ur axeln. Och är det en enklare cykel som har några roll på nacken då går det faktiskt att bara ta hjulet rakt ner. Men här får vi dra ur hela axeln. Så gör vi så. Och det allra lättaste nu det är att göra så här. Tycker jag. Att man tar i växeln här nere. Så drar vi den neråt. Så drar vi den bakåt. Och så släpper vi ner hjulet. Så får vi det i handen här. Det ser enklare ut än vad det är. Och när vi ska få dit det igen så gör vi samma sak igen. Vi stoppar i hjulet. Vi ser till att kedjan kommer på rätt sida här på kassetten. Vi drar här i bak. Lägger på kedjan på minsta kugghjulet där i bak. Så ser vi till att skivan här centrerar sig in mellan bromsklossarna här i bak. Så brukar det trilla i ganska enkelt. Väljer man inte den minsta här i bak utan har mitten någonstans, då är det lätt att glömma bort vilken man är. Och då hamnar hjulet snett och så blir det jättesvårt att få i hjulet. Sen stoppar vi i bakaxeln igen och då gängar vi i den. Och det här brukar kunna vara lite trixigt. På vissa cyklar funkar det här bättre än andra. Nu ser ni, nu håller jag handen i ramen och jag håller den i hjulet. Då kan jag flytta hjulet lite sidled om det behövs. Ibland kärvar det här lite grann. Så att man måste linea upp så det känns, eller man känner gängan här i någonstans. Och sen chansar man och så ser man om det gängar i och det gjorde det enkelt den här gången. Och så drar vi åt. Och så glömmer vi inte bort den här spärren här då. Tjup, så sitter hjulet där igen. Och sen är det att tuta och köra. Sen tutar vi och kör. Ja. Men vi skippade ju den här lagningsprocessen just nu. Så då tänkte vi att vi ska göra så här. Vi har, det är som ett matlagningsprogram ungefär. Typ. Och vi har egentligen riggat upp det här. Precis. Ja, exakt. Det absolut enklaste, om du punkterar på tävling kanske, och du har lite bråttom, det är att fiska upp den här ur ryggfickan. Ja. Ventilen, den där plastskruven som sitter här, eller locket, den kan ni ha kastat hemma. De behövs inte överhuvudtaget när man har en sån här ventil som kallas för räseventil eller prestaventil. Den är helt obrukbar egentligen, det kan inte hända någonting. Men har man en gammal bilventil så fyller de här faktiskt en funktion. Och i ventilen så ser den ut så här från start. Och då kan man öppna den här, eller man måste öppna den här för att få i luft. Och så brukar man trycka till den här. Nu är den öppen för att få i luft i sig. Precis. Och så stänger vi den så här när vi har pumpat klart. Då. Zopp. Så. Och sen innan man börjar sätta i antingen en ny slang om man har punkterat eller om man kör tubeless om man ska sätta in slang, blås i lite luft i slangen innan. Precis. Så är den lite lättare att hantera än vad den här är nu. Exakt, och då brukar jag göra så här. Det här kan man svimma om man har otur nu, men det har vi inte just nu. Jag brukar faktiskt göra så, antingen har man en pump med sig eller så har man med sig kolsyrepatron, men den här vill vi spara tills vi ska i luft i däcket.
då brukar jag göra så här att jag brukar blåsa i liksom med munnen i den här. Och det brukar faktiskt funka. Och det, då kan man bli lite yr i huvudet, men det är värt det. Det är sällan man har 100 i puls när man punkterar på tävling också. Så att man får i lite luft i den här så att den blir lite mer styrsel i den. Så man inte klämmer själva kanten mellan däcket och fälgen när man försöker få i den. Jag tänker backa bandet lite grann här. Det finns ju, det lättaste är att få i en sån här, men det snabbaste är att få i en sån här. Och det här har vi kommit på senare år, att man pluggar däck istället, precis som man kan plugga bildäck när man punkterar sådana med skruvar och så vidare. Och det fungerar så här att det finns lite olika varianter, men det finns det som ett litet svärd. Och så finns det lite olika tjocklekar på såna här kladdiga, de här väldigt kladdiga, vad kallar man det här för? Pluggen helt enkelt. Stoppar i den här så den sitter i så här. Så. Sen så har vi ett gammalt däck här. Ni ser på det här däcket att det är lite läckage här lite redan nu. Det här används inte längre, men vi kan visa på det. Hittar vi ett läckage här till exempel, så letar vi upp hålet. Det här brukar man kunna se. Kör man slanglöst nu då, så stoppar man i det här. Har man slang så kan man inte göra det här. Vi letar på hålet och sen så trycker vi ett hål här. Trycker vi in den här. Ganska djupt. Det är lite bökigt, men vi ska klämma i den och sen ska vi backa ur den här igen. Om vi får i den, det var lite mycket tryck i den här riktningen. Så. Ni ser där, nu har den kommit i och sen får vi försöka backa ur den här utan att dra med pluggen ut. Där har vi pluggat ett däck. Och då sticker de ut här, det gör ingenting, utan de här kommer att fästa sig mot däcket sen när man kör. Och sen behöver man bara pumpa i luft. Ja. Och rulla vidare. Exakt. Men om man inte har en sån här plugg och man kör med slang. Nu är det lite luft i det här så vi kommer få lov att pysa ur lite luft här. Och sen så kommer vi att ta av däcket och stoppa i en slang istället. Då kommer det se ut så här som vi gör alldeles strax. Och det är precis som Linda sa att om man gör det här utomhus, det är lite skitigt och så vidare. Då behöver man vara lite försiktig så man inte får i för mycket geggamoja innanför här. För då kommer det kunna punktera slangen i sin tur sen. Om det ligger någon sten i eller så. Offra en handske, absolut. Lite cykeltröja, torka av, absolut. Sidan av däcket. Eller någon, ja, alltså någonting som inte är vasst, det kan vara någon grästova eller vad som helst egentligen. Eller tova, någon löv eller någonting. Och få ur den här vätskan som ligger i om ni kör slanglöst. Nu kommer det här se superlätt ut, för jag har gjort det här 1000 gånger. Och är det inte superlätt, då använder man sig av en sån här. Jag kommer göra det bästa tipset jag har nu. Det där är alltså en däckkrängare. Ja, bra att du säger vill det. Man så kan man ha mer än en. Man kan ha en, två, tre till och med. Ja. Och ett däck när det är nytt så är det ganska tajt mot fälgen. Men när den är använt en stund så kommer det vara ganska löst. Och det här kommer vara löst nu. Mitt bästa tips överlag är att alltid börja och sluta vid ventilen. För ventilen bygger lite grann så det blir tajtare i däcket. Nu ska vi se om jag kan visa hur det här går till. Jag brukar göra så här att jag ställer alltid däcket framför mig. Jag lossade en sida nu som är helt lös. Och då ser man till att den är helt lös och man trycker in den i, liksom i fälgbanan. För på mitten på fälgen så är det djupare. Sen gör jag så här att jag tar händerna så. Jag kommer att ha tummarna på ena sidan. Jag kommer alla andra fingrar på andra sidan. Och jag kommer att trycka ihop däcket här nu. Precis vid ventilen. Då kommer jag backa det här däcket nu. Och så kommer jag känna med insidan på mina fingrar här mellan däckskanten. Nu känner jag på däckskanten och så kommer jag lägga upp det precis på fälgkanten. Så känner jag när det är på väg att komma över här. Nu klämmer jag mina fingrar emellan där. Och när jag känner att de är emellan, då kommer jag lägga över på båda sidor. Och när jag känner att ja, men det här var ganska lugnt, då kommer jag trycka till här nu så kommer hela däcket att lossna. Och så drar jag här. Och vips, så har man fått loss däcket. Och nu är det lite sån här gegga kvar i här, för det här är slanglöst, men det är inte så mycket. Och är det mera i, då ser man ut att få ut så mycket gegga som möjligt innan man sätter ihop det igen. Och nu har vi en tubeless ventil här. Ska vi se om jag får loss den, och det fick jag. Eventuellt inte då. Bara för det. Vi behöver hämta ett verktyg. Kommer de med en sekund? Då har vi alltså varit och hämtat och fixat med ett verktyg. Ja. För loss den där. Exakt. Det här är ju... Ett tips är alltså... Det kan vara bra att ha med en tång. Nej, jag hade vägrat ha med en tång och blivit sur. Men, nej, men se till att de här sitter inte för hårt. Det här hjulet har stått nu länge och det har setat det här. Den här ventilen har säkert setat det här ett år ungefär. Jag punkterar aldrig, ska vi tillägga. I princip aldrig.
Men nu sitter den löst i alla fall. Se till att få ur ventilen här. Och det här är en klassiker nu. Att man får ur den här, man tappar bort alla delar här. Det är lite sådana här oringar och sånt där. Men man har bråttom. Se till att få i den här. Stoppa den i fickan så du får med den hem. Så slipper du köpa nya. Nu är den ur. Och om det här var en punktering nu som det bara smäller till. Alltså det bara pangar till. Man känner att man slår i en sten. Det blir ett genomslag. Då kan man vara ganska lugnt att det inte är något skit i här. Men är det så att man har fått en pyspunktering. Alltså det pyser sakta ur. Då behöver man känna igenom hela däcket och faktiskt också titta om man ser någonting som håller på. Alltså det har kommit in någon tagg eller någon sten eller någonting. Så känner man med fingrarna i däcket. Nu är det här skitkladdigt, jag kommer inte göra det så mycket. Man känner i om ni känner att det är någonting som är vast. Och då måste man se till att få ur det, för annars kommer det bli punktering på en gång igen. När man väl har fått ut det så tar vi den här slangen. Och då är det egentligen samma procedur igen som vi gjorde alldeles nyss här. Då ska vi få i slangen och ha den här lite luft i sin här och lite för lite nu. Då är det lite mer styrsel i den här. Vi stoppar i slangen i hålet. Klämmer igenom den där. Och sen ska vi trixa i det här utan att klämma slangen helst. Och igen här då. Nu ska vi sluta. Vi börjar och slutar alltid vid ventilen för den bygger lite grann. Så jag brukar komma härifrån och så börjar jag bygga i det här. Bygga i slangen här. Sakta men säkert. Det här kan ibland gå bra och det kan ibland gå skitdåligt. Och just nu när slangen är lite lös här och inte så mycket luft i så är det ganska svårt. Och när man kommer någonstans halvvägs, jag vet inte hur du brukar göra Linda, men jag brukar göra så här. När man kommer typ halvvägs, då brukar jag vända, gå därifrån på däcket till hit. Så jag ser vad som händer för någonting. För då kan jag stoppa i här också för att se om det glider av på den sidan. Jag har ju lite för klena nypor, så jag brukar ju faktiskt plocka fram de där däckträngarna här också. Och har man då en sån istället, då kan man göra så här. Du brukar ha två. Om det här är ett nytt däck så brukar jag ha en. Och då brukar jag hålla kvar här. Nu ser ni ventilen där, jag håller kvar med fingret här så den sitter fast. Och sen så här får man vara lite försiktig så man känner att det kommer vid, man känner att den är vid fälgkanten och inte på slangen. Är den på slangen då kan du inte röra så här. Nu vet jag att jag kommer inte att klämma slangen. Så någonstans härifrån så häver vi över här. Där så. Och så börjar vi igen. Så är vi försiktiga här innanför. Så känner vi att ja, det är lugnt. Fyller vi den där. Och det sista här. Nu vet inte jag om du är tillräckligt stark. Men det sista jag brukar göra så här. Antingen är det lätt. Men jag känner att det är lätt att göra det härifrån. Så trycker jag på däcket. Eller så vänder jag på det. Är det tungt nu så kommer jag sätta foten på fälgen här. Så att jag kan hålla det långt ifrån mig och så sätter jag fingrarna vid kanten och så kommer jag dra över här. Chop. Och sen det sista jag brukar göra är att jag ser här emellan att det är ingen slang emellan. Så jag kommer gå runt hela däcket och titta att det är ingenting emellan innan jag pumpar upp där. Kör du med ett kolsyrepatron in där? Vad gör du för någonting? Nej. Det har jag misslyckats man med den. Så är man ju kört. Man har egentligen en chans. Ja, absolut. Och de här är lite olika utformade. Just den här då. Alltså när det kommer en patron så här. Så är det fördel om det sitter någon slags tejp eller någonting på här. För de här blir svinkalla. När man skjuter ut dem. De blir superkalla. Så det är så pass kallt så du kan fastna med fingrarna. Mm. Den är inte öppnad. Eller den är inte förbrukad den här. Det är inte ett hål i den här just nu. För det är många som åker ut med en kolsyrepatron och tror att det är någonting i den. Men det är ingenting i. Här nere sitter en litet stift som kommer att punktera den här. Så skruvar vi den, beroende på hur den här ser ut, men nästan alla just nu ser ut så här att när man skruvar i den så kommer luften stanna kvar. Och när man trycker den här uppåt så kommer man trycka in och då öppnas luftkanalen. Så om vi ska öppna den här nu så trycker vi in, eller drar vi den hela vägen in tills det tar stopp. Nu är den här aktiv. Så nu vill vi inte trycka där. Sen finns det olika varianter. Vissa har vi bråttom här. Då håller vi den bara rakt upp. Men ska du vara på säkra sidan så kommer du att gänga i den här nu. Det hörde ni redan. Nu trycker jag lite grann. Då kom det lite luft här. Jag kommer att gänga på den lite grann. Och sen kommer jag trycka hela den här uppåt. Och starta. Var alltid uppåt här i bild. Inte neråt och sådär. Var alltid uppåt. Och nu fyller vi på här. Och det här går ganska fort. Och den här blir svinkall den här patronen. Så har man inte en plast. Någon slags tejp runt. Nu är den här tom. Och det räcker ungefär till ett hjul. Har vi inte ett sånt här tejp runt så kommer vi att fastna med fingrarna och det är inte något vidare skönt. Så. Och så stänger vi den där.
så har vi helt plötsligt rakat en punktering på två olika sätt. En med plugg och patron säger vi. Och så har vi en med slang och patron. Sen så kan det vara så här, Linda, att man gör det här hemma vid. Om man inte har lite skogen. Då är det här bra grejer att ha. Nu undrar du vad det är i den där. Det här är diskmedel, har jag flammat. Yes. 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 Är det, precis det är det här. Det är diskmedel. Yes. Gröna yes och vatten. Sen använder vi en svamp av något slag. Så vi vattnar den här. Lite grann på så det skummar sig den här. Och så använder vi det här skummet när vi drar på mellan däcket och fälgbanan. Liksom, eller fälgkanten. Då kommer det här ploppa ur lite enklare när vi drar på däcket igen. Så det är ett bra tips hemma vid. Använd det. Och ska vi lägga till den här grejen. Ett litet. Folk brukar undra vad det här är för någonting. När man köper sån här slanglös vätska, då får man med en sån här. Och vad sjutton är det här? Jo, den här använder vi till att öppna ventilen här. Då tar vi ur själva käglan, eller vad ska vi säga, innan mätet här. Så nu blir det fritt flöde in i ventilen här. Och det är när man ska köra slanglöst. Ja. Och göra däcket tubeless ready. Yes. När man ska i den här vätskan, ja, duckemojen. Vissa trycker i den med en liten flaska så här. I. Jag lägger i det i däcket precis när jag håller på och sätter på det där, för att jag har rätt bra koll på mina nypor där. Mm. De flesta blir det väldigt kladdigt för, men för mig så brukar det gå bra. Men annars är det lätt att trycka i det. Och när vi trycker i luften här så tar vi ur den där, för då blir det som behövs, det behövs en liten chock i däcket liksom, att vi behöver få i luft ganska snabbt. Antingen tryckluft, men dagens fälgar så går det ganska bra med en vanlig pump faktiskt, om man får ur käglan här. Mm. Och sen skruva tillbaka den. Där har vi någonting. Den här, ja. Ja. Den här, vad gör den här, Linda? Har vi något bra svar? Det är när man ska tejpa fälgen. Yes. Sån här typ av tejp kallas för en slags fälgband, eller man ska kalla det, förut så kallades det fälgband eller fälgtejp. Sån tejp kan man faktiskt använda till nästan till vilken typ av fälg som helst kan man göra slanglöst. Så länge hålet för ventilen inte är ett bilventilhål. Så det är smalt nog så det passar en sån ventil. Då använder vi sån tejp och kommer att få ihop det till slanglöst. Jag rekommenderar alla att köra slanglöst. Jag tycker det är jättebra. Det känns lite luftigare och säkrare. Sen har jag en liten extra sak när vi tog av hjulet här innan. Kör man en SRAM-växel, då är det lite annan typ av system än vad det här är. Med den här av och på spärren här. De här har ett annat system där man kan spärra upp hela cagen heter det här. Och då spänner vi upp den här så här och så trycker man på en knapp här bakom. Så kommer det se ut då när du tar av hjulet. Då kommer kedjan att hänga löst istället. Lite samma system som där. Bara att där sitter det en på- och av-knapp. Och när man är klar så trycker man uppåt så kommer den att släppa ner igen. Så kör man fram, då funkar det så. Mm. Yes. Nu har jag en fråga kvar. Ja. Det kan vara 10 000 kronors frågan. Ja. Men det är det jag får absolut mest fråga om. Däcktryck. Bra, en bra fråga. Däcktryck är ju väldigt individuellt, men många tenderar till att ha för mycket. Det är så här, kör man slanglöst kan vi gå ner lite i tryck. Jag rekommenderar alla att vara någonstans ifrån 1,4 bar. 1,4 bar upp till kanske 1,8. Oavsett vad du, ifall du kör slang eller inte slang. Oavsett vad du väger egentligen. Mm. Så börjar man köra över 2 kilo eller över 2 bar i däcken, då är det väldigt, då kör man på allting. När jag vann cykelvasan i fjol så hade jag 1,48 bar. Vilket är normalt lufttryck för mig, ska jag säga. Många tror att man ska ge hur mycket luft som helst, men det ska man inte ha. Det ska vara komfort. Och ett däck är konstruerat, inte konstruerat att rulla här uppe på, utan ett däck är konstruerat att rulla när det är ihoptryckt så här. Så det rullar bättre här än vad det rullar här. Så det där är lite myt egentligen, att mer lufttryck det rullar bättre. Framförallt på vägen, visst. Men när vi kommer på grus och så vidare så kommer vi köra i stenar och grejer här. Så då vill vi vara här så att vi studsar inte på allting. Mm. Och om jag inte har kört sönder mitt däck på en säsong, jag har inte punkterat, jag har inte fått någon reva i det. Hur ofta ska jag byta däcken på cykeln? Ja, det är en väldigt bra fråga också. Just det här däcket är ett däck som jag har använt ganska länge. Och jag skulle säga att det här är på väg upp i slut. Mm. Eller det är slut egentligen. Och det är inte bara själva mönstret som tar slutet. När ett däck står med lufttryck i så tänjs däcket hela tiden. Mm. Så det är även själva, alltså från vägg till vägg egentligen, som blir svagare och svagare. Mm. Så jag skulle vilja påstå att man ska försöka byta däck i
hyfsad tid. Jag skulle säga kanske livstiden nu, om man har däcket monterat, det är kring 2 år skulle jag tro. Mm. Någonstans där. Men fräscha däck gör ju alltid mycket roligare. Ja. Helt klart. Så byt, så byt innan det blir liksom, det mattas ut för mycket. Sparar vi oss de där pluggarna så kan vi ha dem i fickan istället. Mm. Bra. Innan vi avslutar alltså. Ja. Testa hemma. Testa och fixa en punktering. Absolut. Testa en sån här. Man vill inte stå i skogen med den första gången. Och sen pyser ut i luften. Precis. Och sen är det kört. Det har ju hänt även de bästa. Och har ni ett gammalt däck hemma. Testa innan så ni vet hur ni ska göra. För det är inte skitlätt det här. Alltså säkert inte. Jag punkterar, jag skulle säga, jag punkterar kanske 3 däck per år. Mm. Varav 2 utav dem är sådana däck som är helt slut. Som har gått kanske 300-400 mil. Mm. Som jag vet att det kommer att punka snart. Jag kanske punkar 1 gång på tävling per år. Mm. Och punktering är aldrig otur. Eller enda gången det är otur, det är när man får en spik genom däcket. Annars är det aldrig otur, utan det är dålig förberedelse. Säger jag då. Och jag kommer att hävda det jämt. Punktering är dålig förberedelse eller man har laddat lite för hårt. Mm. Så var beredd, testa sånt där. Så man var beredd, alltså kan det här. För då blir det mycket roligare. Så man inte står där ute och bara undrar, vad ska jag göra nu? Och ta taxi hem. Precis. Yes. Tusen tack. Varsågod.